Då kör vi! Jag är blå. Jag är orange. Eller vad fan, vilka färger det nu är. Så. Och det är först det är 11 som vinner. Yay! Du får köra, Matte. Du kör ju inte. Ja. Okej. Hennes huvud flyger ju från av. Nej. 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 Inte så. Yeah. Nu vinner du. Yeah. Nej! Yeah. Fan vad det är. Okej, sorry. Det blev fel där. Okej. Fy! Nej. Ja! Vi kör en runda till. Okej. Om ni pallar med det. Ja, det gör de. Men jag ska bara göra så här. Ups. Vänta nu. Så. Så startar om skiten. Så, Men det är att hjälpbollen flyttar sig. Tusan. Okej. Men nu kör vi igen. Let's go! Yay! Nu, du fan lossar, Matte. Aj. Jag vinner hela tiden. Kolla, det var slog ner mig i marken. Nej, men jag som dog. Nej, det var jag. Au, nej. Okej, då är det. Nej. Yay. Nej, fan ballt. Ja, fan. Men vad fan, Matte. Jag ska vinna! Ja! Jag ska fan vinna. Ja! Jag ska fan vinna. Nej. Okej. Okej, vänta. Matte, vänta. Jag ska få 10, sen ska du få 10, okej? Okej, nu får jag 10. Nu får du 10, nu ska jag få 10, okej? Så, vänta. Rör ingenting. Den som vinner nu vinner. 3, 2, 1. KÖR! Shit, skrik inte mycket. För helvete. Okej, det var allt för oss. Vi ses nästa gång. Om han är med då. Vi ses nästa gång. Hej då!